God förmiddag och hej, vad kul att ses igen. Idag är jag väldigt pepp på att filma en vlogg för att jag har min nya lins äntligen som gör att ni ser lite mer runt omkring mig. Jag kan slänga in någon slags jämförsklipp här så ni ser skillnaden. Jag själv gillar ju det när man kollar på en vlogg att få se mycket. Alltså det är ju tråkigt när man ser någon vlogga så här hela tiden bara. Ja, very very close. Lite trevligare att få en liten sån, alltså att se omgivningen. Ni håller säkert med. Idag är det lördag. Som vanligt. Hur många vloggar har jag vloggat på lördagar? Ganska många, men ni vet ju hur det är. Jag jobbar ju annars liksom. Jag har inte ätit frukost än. Så tänker jag att jag ska fixa det och göra en liten gofrull. Jag har ju snöat in mig på knäckebröd och typ ätit det till frukost i 10 000 år. Men så var jag på Hemköp häromdagen och hittade ett bröd och testade det. Och det var så sjukt gott. Jag ska visa er. Det här brödet från Garant. Ser ni vad det står? Ostbröd. Alltså när jag var liten så älskade jag såna här ostfrallor. Eller ja, det gör jag fortfarande, men framförallt när jag var liten så ville jag alltid att mamma och pappa skulle köpa ostfrallor. Ni vet, i sån lösvikt. Och jag vet inte, jag har inte sett de här innan så jag antar att de är nya. Och då är det som ostbröd fast liksom som en sån här macka i två delar. Alltså det var så gott. Så jag ska göra en sån macka till frulle. Jag köpte juice igår. Den här kameran blev ganska mycket tyngre med den här linsen så att nu kommer jag träna mina armar en del. Speciellt vänsterarmen då. När jag håller den här. Ja, hur mår ni då? Jag känner att, alltså den senaste vloggen jag la upp så var jag på så sjukt dåligt humör. Och nu känns det bara så himla skönt och för jag är på så himla bra humör. Idag. Och vart det typ hela veckan. Och det är så himla trevligt. Just. Och jag tror faktiskt väldigt mycket att det har med vädret att göra. Och inte bara det, utan jag tror att väldigt mycket har att göra med att restriktionerna började ju lätta från 1 juni. Och de kommer lätta ännu mer från 1 juli. Alltså det här har ni säkert koll på, men det ger mig bara lite mer hopp och lite mer att vara taggad för. Äntligen så liksom har jag lite planer framåt. Typ hitta på lite grejer under sommaren. Och bara att ha lite planer under sommaren ger mig så mycket liv i själen. Alltså verkligen. Jag menar inte att pandemin är över och att vi nu ska leva loppan. Jag menar bara att förhoppningsvis, alltså, så kommer vi ha en helt okej normal sommar. Som förra året när man i alla fall kunde liksom träffa lite folk. Alltså till exempel så har ju biosalongen öppnat nu. Liseberg har öppnat. Från 1 juli får man vara fler än 8, så alltså då tar de bort det. Ja, ni vet, jag tror att ni fattar vad jag menar. Att man vet att det kommer lättas framöver och det ger en bara livsglädje. Ja. Lite gurka och paprika på mackan tänker jag. Jag tyrar inte mig. Jag får ringa upp henne. Hej gumman. Hej, förlåt att jag inte svarar. Jag vloggar. Ska du säga hej till vloggen? Nej. Okej. Thank you.
ser ju den här utväxten. Det här är vad jag kallar corona-utväxt. Jag har inte varit hos frisören sen oktober tror jag förra året. Men nu har jag äntligen bokat en ny tid i slutet av juni. Så då ska jag fräscha upp det här. Det här är ju verkligen min naturliga hårfärg. Ja, så då ska jag ljusa upp det lite grann. Men det är då, nu får jag stå ut några veckor till med det här håret. Solkräm. Jag måste nämligen åka till apoteket. För att mina minipiller tog slut igår. Och jag trodde att jag hade hämtat ut, eller att jag hade kvar hemma. Men hade jag inte. Månaderna går så fort, vet ni. Och då tänkte jag passa på att kolla om... För jag är in desperate need av en pedikyr. som jag inte har varit på då på ett år eller något sånt. För jag ska åka till apoteket så tänkte jag passa på att kolla på den nagelsalongen som ligger precis bredvid. Om det är ganska lugnt och lite folk så tänkte jag gå in och kolla om de har någon spontan tid. Att slipa fötterna, alla förhårdnader och fixa tånaglarna och måla dem. Så vi drar ut och sen kommer jag på att jag även behöver köpa lite mer solkräm på apoteket. Nu tar vi på sandalerna här. Och kolla inte för noga på mina fötter eller mina tånaglar. Det är väldigt varmt och härligt, typ 22-23 grader, lite molnigt. Så nu är äntligen sommaren här! Alltså, happy fucking time! Nobody told me to settle down. Day nights and late nights don't get around. But there's something about you, something about you I like, about you I like. You're crazy for saying I should slow down, but maybe I'm escaping the love we found. There's something about you, something about you I like, about you I like. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us, one of us gotta... Så nu är jag färdig med tånaglarna. Svarta. Och sen köpte jag, som ni såg, en islatte. För att det är den enda kaffen jag dricker, som ni vet. Islatte med karamell i. Fy fan, vilken lyxig dag. Alltså ni vet, när man inte har gjort sånt här på så länge. Typ fixat naglarna. Gått till ett café. Känns det som rena rama lyxen. Så nu ska jag sitta här i solen och avnjuta denna. Sen ska jag promenera hemåt och fixa lite lunch. Jävlar vad gott det här var. Hej, sommartider! Nu är jag hemma och jag hämtade ut mina minipiller. Jag köpte lite mer solkräm för min är slut. Så hade de två för, alltså om man köpte två produkter så fick man typ 20% rabatt eller något sånt. Så då sa hon att köp ett lipbalm så blir det billigare än om du bara köper krämen. Jag bara okej. Okay. Så jag köpte den här också. Och så fixade jag tånaglarna. Alltså det var så skönt. Det var väldigt lugnt där inne. Så har de ju sådana massagestolar. Så satt jag där och fick massage. Och så klipper de och filar naglarna. Fixar nagelbanden. Och så tar de ett typ rivjärn och river av. Alla förhårdnader. Och det kittlar så mycket så jag fick sitta där. För att inte typ kicka henne i facet. Så nu är fötterna fina, mjuka och lena och skrubbade och härliga.
Och jag har fått lite islatte i mig. Men nu är jag väldigt hungrig på lunch. Klockan är faktiskt 3. Jag funderar på... vad jag smärta? Jag gjorde makaroner och baconsås. Så det skulle kunna värma på. Först har vi vatten. Samma gamla vanliga. Skål. Glöm inte att dricka vatten, hörni. Nu är det faktiskt dags att sätta på fläkten. Jag tog fram den här i... om det var igår eller förrgår. Nu när det börjar bli så varmt. Och jag är lite sugen på att köpa en ny fläkt. För den där lilla mesfläkten funkar inte för en varm person som jag. Och då menar jag inte varmhjärtad. Jag menar kroppstemperatur. Och jag fick lite tips av er på Instagram. Vissa av er hade sån här pelarfläkt. Ni vet, den är sån smalare. Men det finns en del som är lite tystare. Som är sån här stora golvfläktar. Så får vi se vad det blir. Jag har inte så mycket plats här i lägenheten. Det är det enda kruxet. Men varje sommar så dör jag av värme. Speciellt på natten. För att helst hade jag velat sova med alla fönster bara vidöppna. Men det kan jag ju inte göra för att jag är väldigt lättväckt. Och ni vet ju att spårvagnen går otroligt nära mig här utanför. Och precis här där jag bor så är det liksom en kurva. Och ni som har hört spårvagnen, ni vet det här gnisslet. Alltså det är fruktansvärt. Och det stör mig liksom inte på dagtid. Men när jag ska sova så vaknar jag. Så jag måste sova med fönstren stängda. Ja, ja. Nu måste jag sätta upp det här håret. They said you saving them so you can buy a town. Jag har bytt om för jag blev så himla svettig av städningen. Så nu har jag bara en linneskjorta från från H&M och ett par mjukisshorts också från H&M. Väldigt skön outfit. Nu ska jag laga lite middag, för grejen är att jag ska göra ett storkok som ska stå på spisen typ så här helst 3 timmar. Och klockan är redan 7. Men jag är inte så jättehungrig än, för jag åt ju väldigt sen lunch där. Så att jag tänker att jag ska sätta igång den grytan nu. Och så får den stå, så får det bli en sen middag ikväll. Jag lägger mig ändå typ vid 1-2. Så att det var rimligt att äta middag vid 10. Och det jag ska göra är den här indiska lammgrytan. Som jag nämnde i min storhandla med mig-video. Att jag skulle göra. Som är Zeinas recept och som min syster lagade till mig. Ja, men jag förlorar. Och det var så, alltså, det var så jävla gott. Och jag hoppas att jag ska få till det lika gott. Okej, det vi behöver är 1 kilo lammkött, krossade tomater, gul lök, 2 buljongtärningar, kokosmjölk, ingefära, tomatpuré, kanelstänger, vitlök, lite socker och massa kryddor. Och det vi ska ha är då paprikapulver, gurkmeja, spiskummin, korianderblad och garam masala. Till det kommer jag koka basmatiris och så har jag lite färdiga naanbröd och så har jag lite turkisk yoghurt för lite sån sval sås till. Och det här är inte exakt Zeinas recept, men jag kan länka det i beskrivningen om ni vill göra den här. Jag har gjort några ändringar, men ungefär samma. Så nu kör vi!
har grytan kokat i en timme och 20 minuter, ungefär en och en halv timme. Nu ska vi se hur det ser ut här. Ohoho! Det ser väldigt bra ut. Benen börjar falla av köttet, så det är ju väldigt bra. I receptet så stod det att man skulle hälla i kokosmjölken när det var en timme kvar ungefär. Så jag tänker att jag häller i det nu och så får den koka 2,5 timme ungefär. Så det tror jag får räcka, annars så blir middagen väldigt sen. Vi åt en liten stödglass här precis för att inte hungra ihjäl. Men vi häller i kokosmjölken och sen så ska jag ju sätta på riset också. Och det kan jag ju göra om en liten stund. Och sen så ska vi ha såna här färdiga naanbröd från Santa Maria. Som bara ska penslas med lite smör och in i ugnen. Det här kommer bli så jävla gott. Jag ser då det att doften, den är otrolig. Och jag älskar ju sån här mat som ni säkert har förstått vid det här laget. Okej, klockan är 22:21. Och nu har den här grytan kokat i typ 2 timmar och 20 minuter. Och jag tog faktiskt av alla ben så att det skulle bli lite lättare att äta. Så nu är det lite mindre bitar här och väldigt mycket god sås. Och här har vi basmatiris och lite turkisk yoghurt. Och sen har jag naanbröd inne i ugnen som jag ska ta ut nu. Jeez. Åh nej, vad fult det blev. Fan. Här vill man göra fint. Skit också. Ja, ja. Det känns ju som att ju fulare det ser ut, desto godare är det. Så kan vi tänka, va? Oh, jag är så varm. Jag skulle vilja sitta och äta naken, men lite too much för YouTube, va? Oh. Mm. Åh, alltså det är så jävla gott. Alla dessa kryddor. Köttet är sjukt mört. Jag drog ju bort benen från köttet och det gick ju hur lätt som helst. Lite hetta. Det var värt att vänta. Mm. Nu ska jag käka upp det här. Kolla på Grey's Anatomy. Och så får det här faktiskt bli slutet på den här vloggen. Men jag hoppas att ni tyckte att det var mysigt att hänga med mig en vanlig ledig sommardag när jag hänger med mig själv. Tack så jättemycket för att du har kollat hela vägen hit. Det gör mig jätteglad. Vi ses när vi ses. Ha det bäst! Hejdå!